Så när du vadar ut så är det lite, kan det vara lite sten och lite sand och lite grus, så att där finns liksom hela skalan. Bör man stå av då? Jag brukar ju... Nej. Nu stannar jag. Vad sysslar du med, Mats? Har du napp? Ja, det tog inte lång tid. Gratulerar, det var mindre 10 minuter. Ja, jag vill ha en halvtimme. Ja, ja, okej då. Vad vi ska ta i. Är det en blank PC eller något sånt? Ja, ja, men det är... Du har ju varit bekräftat att det är fisk i alla fall. Ja, men det är lite storlek på det ju. Ja. Vad har du för fluga? Ja, det är det, men det är speciala vi vann här nu i höstas. Ja. Det är mellanting mellan heter det Mallard Express och Vaskebjörn. Ja, ja. En liten brun historia eller? Ja. Det ser trevligt ut. Han ser inte så... Han sög den i så. Ja, men temperaturen är ju inte riktigt uppe än heller, va? Så. Har du inga handskar från nästan strand av honom, tror jag. Ja. Kan du få av dem innan så? Ja. Han sitter precis i nosen så det kan... Skulle kunna... Han sög den i så. Ja. Han är sårig och det. Ja, ja. Ja. Får du visa upp? Han har iglar där på sig också. Ja, han är ny. Du vet, det är ju full kabusa nu bra ni är ju. Så. Visst kommer de från sötvattnet, iglarna? Ja. Det är så. Han har precis kommit ut. Ja, så det är bara tillbaka igen. Yep. Så, grattis. Tack. Nollandsbräck. Ja. Skönt. Det är alltid skönt. En liten bild på flugan också, kan alltid vara roligt att få se om du får behålla den. Ja. Lite närbild på flugan. Ja, det är lite brända och omedbortaktigt. Ja, precis. Ja, men brun och god. Ja. Skitskoj. Yes. Ja, skitfiske på det. Ja, tack. Ja, då är vi igång. Fiskat en halvtimme och första fisken upp i alla fall. Så att, lite halvgrumligt. Dock det är en sikt på en halv meter ungefär. Lång grunt, låg vatten. Som kommer efter andra. Lite... Härligt! Här är tredje fyren upp än så länge. Ja. Då har vi fått i bägge ändan och en i mitten nu kan man säga. Så att... Alltså det här färgade vattnet, det är helt perfekt för dem. De suger i sig.
Ja, en liten fining. Det kan jag inte diskutera. Ja. Om det är blankt. Ja, men det är en liten god fisk så här. Jag menar, det är som att skrapa trisslott där. Helt plötsligt sitter det något med vind på ju. Jag följde med en trisslott i varje fisk. Ja, det är trevligt. Ja, det var ju inte så liten. Nej. Så att den kan du ta upp och hålla i handen en gång och bara visa. Så att du får en liten trevlig bild på dig själv och allting. Titta där, så är jag. Det var kroka av och lämna tillbaka. Brun fluga antar jag. Var en brun? Nej, det var faktiskt ljus. Ja, var den en... kanske var brun med det på, du vet ja, jag. En liten räka med UV-ögon. Ja. Ja, super. Lite vit. Ja. Vit är en sån här typisk vinterfluga. Super. Ja. Skit fiske på dig. Tack, samma. Riktigt tafs och allt hörde jag. Tafsen gick av, ja. En centimeter ifrån tafsringen. Jag hade satt på den igår kväll. Ja, jag kan ställa mig för andra sidan. 0,26. För igår fiskade jag med 0,21 när jag var på Sibbar på flytlina och grundvatten. Ja. Och sen så gick jag bort till bryggorna och då minns jag att jag på 0,26 och den här intermediate veckolinan. För att liksom stå där och sula lite. På bryggorna när det hade blivit mörkt. Men den jäveln gick av alltså. Ja. Den gjorde en sån tvärvändning då eller? Alltså jag drillade den hårt. Ja. Det var dels det som var fel med va? Ja. Det är lätt att göra med adrenalin. Jag hade fått in den hela vägen. All lina inne skulle ta håven. Ja. Och håll spöet där och bara vad fan är luvan i vägen? Liksom, ja, 3 kilo. Ta några kliv till utåt så. Här är en sandbank här va nämligen. Ja, men den, jag ville fiska av det här stället lite på håll. Nu har jag gjort det. Det är alltså den till höger här om. Ja. Om du går på sanden här och ibland kan du till och med gå upp på bunken och se, så ser du att det är mörkt till höger om det är sand du går på. Ja. Och när du bygger vågor så där, så är det oftast den kanten där du ska fiska på. Ja, precis. Jag är på väg dit. Jag såg det redan när vi kom i morse så att här borta händer det grejer. Liksom. Ja, det händer överallt. Det är 3-åringar upp än så länge. Okej. Okay. Ja, och... alltså, jag var helt jävla skakig alltså. Jag kunde inte få flugor. Det är adrenalin. Jag kastade lätt 3 kast till utan fluga. Ja. Innan jag såg, oj jävlar. Ja, men det är gött. Det är därför vi är här. Ja, shit alltså. Jag är egentligen nöjd. En sån grej. Jag var med om en liknande grej i Hörte Änga förra våren. Ja. Men den var ännu större. Då liksom när den satte sig så sträckte det från axeln hela ut handen genom handbågen. Så mycket och bara, oj! Du vet, här är walk and fish. Det är 2 steg kastat, 2 steg kastat, ja, 2 steg. Ja, och sen inte gå ut. Han som står där borta, han klampar ut och skrämde igen. Ja. Alltså jag stod, så de står så nära. Jag stod ända in, va? Ja. Kanske 3 meter från sanden. Alltså vi gick 2-3 meter längre in. Så hade jag kastat av den närmaste så hade jag börjat dra de första långa kasten. Ja. Och då, liksom, då hände det, va? Ja. Den kan ju ha följt en bit. De andra tar ju, de suger i sig flugan va? Så att det är i pausen när flugan hänger lite grann som tenderar att ta va. Ja, men skitfiske på dig. Ja, då vet du att de är här ju. Ja, verkligen. Och det blir en bra fiske idag kan jag säga. Ja. Det här är bara början. Det här är ju så gemytligt. Ja, att bara gå och jäsa och ha det skönt va. Det är shit på fritt och sol och allt. Skaffade ju körkort på fisket också, eller? Nej! Gött! Ja, det är 3 öringar upp än så länge. Ja, jag såg det. Jag såg det borta. Och sen har han tappat en fin ju. Ja, jag pratade med han. Det är det där klassiska nu. De verkar som de suger i sig, så när man pausar och låter den sjunka så... För flytlina. Det är bra. Jag tänker det ska gå bra också. Ja, det är bra. Du ska inte ha något annat idag. Nej, jag tycker inte det heller. Det är så lugnt och fint idag.
Ska du göra något, ska du ha långt tafs? Alltså. Ja, jag funderar på att bygga upp den. Jag börjar med 12 fot. Jag har klippt av den. Ja. Det räcker med spölängd. Alltså i det här färgade vattnet och så. Alltså. Och det är bara walk and fish. Och... Och du kommer säkert kunna se någon vaka också. Nu kommer solen. Det är fan inte. Ja, jag tänker att det händer något. Ja. Jag har offrat det över vädergudarna, kan jag säga. Jag kör ju catch and release på allt. Så, att... så då tycker alltså, jag öringarna, ja men då kan vi med här med. Så att, är det okej så klipper jag in dig. I... Absolut. Allt är roligt och folk vill gärna se och höra lite grann. Och sådär, ja, verkligen. Så får du se din egen kaststil också. Ja. Alltså gå på sanden och fiska över den mörka är perfekt här. Men hur ofta snabbt förflyttar? Alltså de stryker hela vägen fram och tillbaka. Där går en sandbank utanför, så de går gärna på insidan här. Och du kommer ju märka sen när vi sitter på bunkern och sånt där. Helt plötsligt ser man dem vaka. Och då rusar alla ner och börjar fiska igen. Och nu när solen, där den första solen kommer, det är, alltså det är fantastiskt. Det här är så nära perfekt det kan bli. Ja, det känns jättebra. Så att vi kan inte... på den här dagen. Ja. Och det är ju precis det här klassiska, att när det är lite orört och stora ytor så kan man gå liksom och bara, här ser giftigt ut, och göra några kast och så går man vidare igen. Va? Det tar slut 3 kilometer där borta. Så att... Det är en bit att fiska. Ja. Det är svårt för här nere i Skåne, det är så stort allting. Ja. Så att jag vet inte var jag ska börja, så kutar de kring. Så... Nej, men det är allting som sticker ut. Allting som skiftar mellan färger. Och i och med att det är brackvatten, va, så är öringen överallt. Hade det varit saltvatten och sånt så hade de ju varit mer koncentrerade. Och ja, gärna längs med kanterna. Så att mycket av fisket nu, i varje fall fram till här mars, är ju kantfisk. Man går och bara går från land nästan och fiskar. Jag har verkligen stått med höjd och fiskat in mot syd. Det har varit så himla kallt och lågt vatten. Ja, men det är ju extremt svårt under den tiden som har varit nu. Och det jag kan ju säga att jag fiskar ju på platser som jag vet att det står, va? Så att det blir ju lite så. Men nu händer det överallt. Det går jättefort nu. Ja. De killarna som var här igår fick ju ingenting. Nej. Och vi är här idag, vi har redan fått 3 fiskar och trampat ner några och lite annat. Va? Så det är bara att köra på. Skitfiske! Ja, det ser ju gött ut. Vilken jävla dag, va? Ja. Det är fan, alltså det här är ju första perfekta fisken. Ja, det får man även lov att säga. Det är helt otroligt att få sån här bonusdag på. Ja, det är 3 upp än så länge. Är det det? Ja. Från den klungan där nere? Ja, längst ner. Och en stor har de jagat väck genom att klampa ut. Och ja. Han tappar ju någon 3 kilos. Ja. Ja. Vi trodde nästan de hade möte där allra längst borta, för de stod ju väldigt tätt. Ja, men det är nybörjarhörnan där nere. Så att, ja, men det är där man tar det. Alltså det är en bra hörna att börja på. Det om man, ja, det är det. Den är allmänt känd att det är ju första ordentliga revet från Kabusa Nybron. Ja. Så även om det är mycket utlekt fisk. Ja, okay. Och sen blir ju bara varje fiskekvaliteten bättre och bättre ju längre bort man kommer. Här är det ljusare. Ja, det är sant. Det är mycket sand. Ja. Här är mycket leopardbotten. Ja, ja. Så här går man ju på sanden och letar de mörka fläckarna. Ibland kan det vara bra att gå upp. Jag går ju ibland där uppe. Ja. Så tittar du ner, där är en bra fläck och där är en bra fläck. Och så går du ner och så går du ut och fiskar. Ja, ja. Så det är mycket mer walk and fish. Ja, ja. Mycket mer walk and fish. Och det roliga är när du går där uppe och tittar ner så kan du också se öring över sanden. Ja. Det kan du göra. Ja, ja. Första gången vi var här stod vi på toppen där uppe. Ja. Då skulle jag ju presentera för alla. Ja. Och så sa jag, öring sa de, så sprang de ju allihopa. Ja. Det var ju ingen som lyssnade. Nej. Okej. Jag tror faktiskt jag kommer till att köra ner här flera gånger. För jag har ju hållit på och kajkat Vite Mölle, Kivik, Klockstaden. Det är mer spinn, det är mer spinn. Ja. Alltså även om det är fluga. De gamla gubbarna som cyklar där förbi dagligen, de säger ju det att där är inte vad det har varit. Nej. Och det ska vara nordvästlig vind och lite annat. Det är och lite mycket som styr det där. Ja. Men hela den här sträckan anser jag är en av de absolut bästa sträckorna att fiska. För att det sväljer mycket folk.
Ja, det gör det. Ja. Kommer du ner här så är det bara att gå 100 meter till. Precis, precis. Och vi kan vara hur många som helst och det händer ju någonting hela vägen. Jag kan ju inte springa till. Nej, för fan, nej, det gör jag inte. Jag gjorde så, Kristoffer, jag laddade ner. Så jag har dina sådana gula punkter. De tycker jag är rätt roliga. Ja, ja. Zoomar man in och så tittar man lite grann där, va? Det är helt perfekt. Jag har ju tre lager till som jag inte har lagt ut. Ja, men det räcker så gott och väl. Men de jag har lagt ut, det är ju allmänt kända platser. Som det är. Och det är upp till var och en vad det blir av. Ja. Och här nere är nog bland det bästa du kan åka till. Mm. Plus att det är omgivningen, det är så fantastiskt grann. Sen kommer ju de här hanggliders. Ja, då är det de cirkulerar här ovanför. Det är väl där borta vid den knudan, den högsta. Ja. Och jag har ju stått och fiskat och så har de pekat ner till mig. Nej, har de det? Ja, det är ju kul. Samarbete. Så jag bara tummar upp. Ja, visst. Precis. Jag vet inte, jag körde med en av dina. Ja, silver. Men nu har jag bytt så nu tar jag någon sån här. Ja. Silver, mest, alltså bruna flugor är absolut bäst. Ja. Silver funkar jättebra här också. De här de flugorna är ju födda här. Va? Jag bodde ju i Nybrostrand här borta innan. Ja. Jag har ju fiskat ihjäl mig här. Ja. Men en sån dag som idag, så jag hade kört mycket brunt. Mycket brunt. Ja. Och de andra har tagit på bruna varianter. Ja. Där är en som har tagit på vit räka. Okej. Så att vit är också en typisk vinterfärg. Ja. Så att och gå fiska lite, gå upp, titta, gå ner. Jag ska faktiskt ta och göra det. Jag får en helt annan Ja, ja. Och där är ju, där borta de är och bortom där är väldigt bra. Ja. Jag brukar använda de här gula skyltarna där som två nedgångsmärken. Okej. Här emellan gick jag och fiskade jättemycket. Ja. Och där är en jättestor sten där ute. Ibland kan man se när den bryter. Ja. Och precis efter den brukar det stå fisk. Ja, just det, står en plats. Men jag vandrar lite. Ja. Så byter jag lite flugor så testar vi. Ja. Och hoppas det är okej du är med på film och sånt. Ja då. Ska vi se också. Hur är det okej om jag lägger ut på Facebook? Ja, absolut. Och jag nämner ditt filmarna. Ja, absolut. Är det okej? Absolut. Det är fitt fram på alla sätt och vis. Hur många år? Är det 6-7 år? 2013 tror jag var första gången. Ja. Alltså det är ju så enkelt. Och texten man skriver där. Ta bara med mat och sen varma kläder. Ja. Inga konstigheter. Nej, inga tävlingar, ingenting. Det är bara hygge. Det är så det ska vara. Ja. Och det är ju mycket nytt folk som får chansen att hänga på och se vad det här är. Va? Och sen är det ju proffs med som kan visa att det går att få fisk. Så ibland kan man bara gå efter och titta på folk och njuta. Ja. Och så får man en sån här dag. Ja, detta är ju helt fantastiskt. Det är ju liksom, kaffet sitter ju så rätt här ju. Ja, visst har det. Skitfiske! Ja, detsamma. Ja, ungefär. Jag har också samlat lite grann. Alltså gud, han är hemma där. Ja. Det ser fin ut! Den är fin! Stranda nu istället! Den är fin! Så bara backa upp! Den är fin! Den är riktigt fin!
Ja, det får du hålla. Ja. Skiltar de ut här. Vilken jag har dolt flugan bra ju. Ja. Du vet inte vad det var. Det är väldigt fint. Ja, jättefint. Kolla vilka fina fenor den har. Jättefin var de. Ja, helt rena och fina igenom. Det är som stövlar. Ja, kolla nu, alla rusar ut. Ja. Det är väl bara att sätta i den igen. Om du inte ska med den hem och äta. Det är lite jobbigt för jag. Det är årets första. Det är riktigt fin. Det är premiärferie. Vad tog du för fluga då? Vad fy fan har sittet. Vad var det för fluga? Nej, det gör man på. Ah, tångflugan var det. Tångfluga. Tångfluga. Ja, mycket. Han gömde den direkt och ner i vattnet. Nu kan jag säga att det var så att det var gött ju. Grattis. Ja, det är på söndags också. Ja, det är det du tror på. Ja, ja. Det gäller ju vegetariskt. Ja, det är faktiskt konfreder. Ja, titta. En liten godis. Titta. Ja, kolla. En liten tovis här igen. Ja, titta. Ja. Så är det. Vilken. Skit fiske på dig. Det är bara att fortsätta nu när du är winning streak. Det ska vara en känsla. Det händer ingenting, sa vi. Det händer ingenting. Jag vill inte säga något. Det är några andra som inte har tagit. Inga namn nämnda. Inga namn nämnda. Jag bara sög i. Jag bara sög i, va? Där är 5 grader där borta och det är 3 här. Ja, ja, det är bara att köra på. Och genast så börjar det fiska. Alla ute. Ja. Det var på väg bort. Folk kom och sa ingenting, ingenting, ingenting. Ja, jag tänkte också först en liten fjolle sådär, men den var ju hur fint som helst. Ja, vad ska vi få då? Den här tsunamin så är det rört runt i vattnet. Och då kommer det var ju någon av de killarna där som fick napp direkt. Är det för båten, alltså färjan? Ja, är katamaran. Ja, den hörs ju väldigt tydligt. Ja. Och den har ju blivit tvingad att sänka farten, för att när den körde full kraft där så var det ju 2 meter små och det fick en full. Och all tång och allt sånt försvann. Ja, ja. Nu har ju tången kommit tillbaka, så jag kan ju se skillnaden här, va? Och att de inte får köra fullt järn. Men du ser ju, det är ju redan mycket ändå. Och det är ungefär 20 minuter efter att man har hört den brumma förbi. Ja. Ja, för det är det som får. Ja, det är så. Det är lite coolt. Men det borde man ju kunna se. Kan man tycka om det är klart väl? Kan man inte göra det? Där ute? Ja, ja. Jo. Visst kan du göra. På fina dagar kan du se det. Det är bra fart i den strömmen.